participated in the song contest. The song contest, the first Eurovision Song Contest. The aim outlined by the EBU to encourage the creation of original song that will stimulate by means of international competition. International competition. A spirit of friendly rivalry between writers and composers. Writers and composers. Tid för den svenska uttagningen till Melodifestivalen 1996. Plats på scen för kvällens värdpar, Siv Malmkvist och Pontus Gårdinger! Hur kunde du? Jag kom inte på något annat. Men du visste vad jag skulle ha på mig. Du såg skisserna och du var med när vi provade. Jag vet, men det matchar ju. Alltså, du visste precis vad jag kände för ikväll. Jag ville vara speciell och annorlunda just ikväll. Jo, men... Vadå, jo, men? Tänk på mig då. Men det vill jag också. Siv, du måste ha hundratals klänningar. Jag har bara... två. Vi får byta. Kom igen, tjejer, kom hit. Vi måste byta och jag det snabbt. Jag förstår inte varför jag ska behöva... Det räcker väl med om jag går in och byter. Du kan väl behålla den där klänningen? Vadå, tror du att jag vill ha den här jädra klänningen nu? Nej. Allting är förstört. Det fattar du väl. 25 000 spänn hotell, Sigge. Designerna står där ute i kulissen och bara gråter. Är du nöjd nu? Förlåt då. Stå inte där och hulka. Berätta om tävlingen. Tävlingen? Melodifestivalen. Ja, just det. Ja. 10 stycken låtar får vi höra. 5 får vi höra en gång till. Och 1 får vi då höra ytterligare en gång. Och då är det den som har vunnit. Ja. Nej. Du måste... Nej! Ja. Asch. Nej, Pontus! Du måste snacka mycket mer, jag är inte färdig. Det är en massa hyskor och hakar och hakar och knappar och skitar. Jag är inte färdig. Hur fanken gjorde Lille Infors? Ja. Ni kanske kommer ihåg Siv Malmkvist. Hon var ju med i Melodifestivalen redan 1959. Då med ja, men nu är jag färdig. Jag är färdig. Oh, är du färdig? Ja, jag är färdig. Okej, då. Kvällens värdpar, andra försöket. Siv Malmkvist och Pontus Gårdinger. Det är klokt vad tjusig du är, Siv. Tjusig? Ja. Så där säger du till alla kärringar på tv. Ja, hur tror jag fick det här jobbet? Nej, men det är inte klokt. Du är ju så snygg ikväll. Ja. Han är inte helt obegåvad. Ja, ni är alla hjärtligt välkomna till Melodifestivalen 1996. En timmes fantastiskt sprakande och händelserik underhållning. Utspridd på 2 timmar. Ja, ni ska känna er varmt välkomna hit till Victoriahallen på Älvsjömässan i Stockholm. Och som ni såg så var vi ute på hal is redan från början.
Årets tema är is och eld. Vilket faktiskt skulle kunna bli en ganska bra slagertitel tycker jag. Absolut. Vi har dessutom ett alldeles eget isberg här med 25 pigga pingviner. Under ledning av Anders Berglund. Anders Berglund fyller faktiskt 14 år i år. Ja, så är han så ung han. Nej, alltså som kapellmästare i Melodifestivalen. Jaha, är han så gammal han? Mm. Ja. Det här är ju den lilla festivalen. Där 11 jurygrupper ska utse en segrare. Som sedan kan bli Sveriges bidrag till den stora festivalen i Oslo senare i vår. Det blir en lång kväll. Och efter det att alla 10 låtar har framförts så får vi höra kortversioner för att friska upp minnet. Alltså, nu får vi byta. Nu igen? Nej, men plats alltså. Kom igen. Oh shit. Så där ja, mina damer och herrar. Nu har det blivit dags för mig att presentera melodi nummer 1 som ska framföras av 5 hurtiga herrar. Och ni kommer att känna igen dem allihopa. Det är, vi ska läsa här, Janne Bark, Nick Borgen, Lennart Gran, Lasse Kroner och Peter Lundblad. Hej, Nick Borgen heter jag. Peter Lundblad, Lennart Gran, Janne Bark. Jag heter Lasse Kroner. Jag har spelat i hela mitt liv. Jag har jobbat på posten. Jag har tidigare... Jag har skrivit på låtar. Vart popmusiker hela mitt liv. Spelade med mycket populär grupp på 60-talet som heter Sveriges. Min karriär Kiruna. Började som gitarrist. Och slutade som truckförare. Jag har varit med i Slagerfestivalen som artist 5 gånger. Nej, det är nog omvänt där, ja. Truckförare först och sen gitarrist. Vad jag ser i spegeln? Jag ser en vacker man i sina bästa år. En gammal hippie. Det jag är mest nöjd med det är att jag har ganska tjocka ögonbryn, så om man drar ner det så känns det som att jag har lugg liksom. Som barn var jag, tror jag, onödigt snäll. Usch, vad svårt det här blev då. Usch. Väldigt glas, brallig, sån här som alltid sjung. Jag lekte inte så mycket med leksaker, jag spelade mest gitarr. Och Lego och sådant, det fanns inte i mitt intresse. Som tonåring så flyttade jag från Nordnorge till Sverige och fortsätta att spela musik. Det är klart bästa avsnittet var en låt i refrängen. Den går så här. Text och musik till melodi nummer 1 har skrivits av 2 personer som båda medverkat tidigare i såna här sammanhang, fast var för sig. Den ena är Svante Persson vars melodi Ta min hand kom 2 1985. Den andra är Pontus Platin som gav oss alla en häftig feeling med Nattens sång för 17 år sedan. Och nu har de gått ihop och skrivit någonting som du borde ha tänkt på innan du klampade in i min klänning här tidigare ikväll. Gör någon glad! För dagen och lycka en kola ut i magen. Sen blir vi stora och tappar minnen. Då kan man förlora barnasinnen. Se på barnens glada lekar. Lägg dig ner bland blommorna och ekarna. Gör någon glad. Tyga räcker ingen bara. Åh,
lyckades göra juryn glad också. Det får vi väl se lite senare ikväll. Och efter dessa gammeljädder så har det blivit dags att fiska upp en sprattlande färsking. Mm, fast bara i Melodifestivals sammanhang, för han har redan sjungit professionellt i 7 år. Och började faktiskt sin grupp tillsammans med 3 stycken som alla så småningom skulle hamna i Melodifestivalen. Lisette Påsson, Peter Jöback och Lisa Nilsson. Så då är väl inte mer än rättvist att det är hans tur nu. Andreas Lundstedt. Jag heter Andreas Lundstedt. Jag har bott i New York de senaste 2,5 åren. Började sjunga när jag var 16. Jag var med i en grupp som heter Stage 4 bland annat. Den här profilen gillar jag inte. Nej, nej, jag har inga komplex sådär. Det skulle vara mina fötter, men de syns ju inte. Som litet barn så var jag väldigt kaxig. Jag skulle höras och synas hela tiden. Och så kom ju då målbrottet. Förlåt. Det värsta jag vet, det är russin. Jag hatar russin. Oh, jag har jättebred musiksmak, men jag gillar inte rock. Det bästa partiet i min låt är... Vi spelade ett spel. Jag gav mitt ord att jag var din. Om jag säger En dag med Tommy Nilsson, vad säger du då? Jo, tack. Fast det vore väl ballare än en natt. Ja, ja. Om jag säger Jerry Williams, Boppers, Lili och Susi och Lisa Nilsson då? Nej, ska de också vara med? Nej, då vet jag inte. Vad jag tänker på är förstås att de alla har fått landsplågor levererande av upphovsmännen bakom nästa låt. Och nu ska vi se om det här möjligen kan bli ännu en hit för Alexander Bard, Ola Håkansson och Tim Norell. Melodi nummer 2, Driver dag faller regn. Driver dag faller regn.
Brive dag faller regn verkar bekant, så kan jag påminna er om att det var en svensk gammal film från 1945 när Alf Kjellin spelade fiol och gjorde publikrekord. Och publikrekord, det står också nästa artist, fastän på dansbanorna runt om i landet. Och i Melodifestivalen har hon varit med så många gånger, så att det är väl rekord där också snart. En gång vann hon och förde vidare Sveriges stolta tradition utomlands att sjunga Lo. Lo? L-O? Lo med två O. Ja, det är engelska och betyder toa. Just det. Först var det Waterloo, va? Sen kom Digilo. Och så sist fick man ju byta ut fyra bugg mot Boogaloo. Då vet jag vem det är. Det är ju hon som alltid är kära galen! Just det. Det är jag som är Lotta Engberg. Jag är egentligen ganska vanlig. Väldigt vanlig. Mycket vanlig är jag. Surströmming tycker jag om. Jättemycket. Jag tycker om Lottakåren. Det värsta jag vet är människor som är dumma. I mitt tidiga liv så har jag har gått på musikskolan och är utbildad musiklärare. Lyssnar jag på musik så lyssnar jag på klassisk musik. Min sångkollega Peter Ås, han är inte så nöjd med mitt utseende när vi sjunger duetter, för jag har en leverfläck på näsan och den brukar han alltid sjunga till. Ja, som barn var jag lugn, stillsam, lekte själv, inte alls som jag är idag. I tonåren blev jag ungefär som jag inte var när jag var barn. Det bästa partiet i min låt är från bam, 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 bam. Om det är veteranvarning på Lotta Engberg så är det ingenting jämfört med upphovsmännen Torgny Söderberg och Monica Forsberg. Monica har vunnit både med Dag efter dag 1982 och med Främling 1983. Och Torgny vann både SM och EM 1984 med Digilo Digilej. Och det är bara topparna på det berömda isberget. Ja, nu ser jag borta på vårt isberg. Titta på Anders Berglund. Han höjer dirigentpinnen för melodi nummer 3. Juliet och Jonathan. Ifrån skilda världar, två små hjärtan börjar slå i samma takt. Kärlek känner aldrig några gränser. Den har en sån oförklarlig makt. Juliet och Jonathan, när kärleken är sann, de ger hopp åt andra runt omkring. En kärleksvind, det ser aldrig färgen på en skinn. I en värld där vi går hand i hand, Solighet och Jonathan.
stycken som tävlat nästan lika många gånger som du gjort, Siv. Det är Peter och Nanne Grönvall, både som upphovsmän och som artister i olika konstellationer. Tillsammans med Maria Rådsten ställer de nu upp en gång till, vilket är precis vad de kallar sig. One more time. Hej, jag heter Nanne Grönvall. Och Maria Rådsten. Och tillsammans med Peter Grönvall så är vi One more time. Peter är en glad och spontan, men blyg människa. Aerosmith tycker jag om och David Bowie är min stora favorit. Jag gillar väldigt mycket att dyka. Håller på att ta dykarcertifikat. Hårdrock gillar jag. Och klåfinger. Som barn var jag väldigt, väldigt vild. Lugn, jättelugn. Jag satt på en stol hela dagen och tittade. Jag klättrade nog på det mesta som gick att klättra på. Ja. Det bästa partiet i våran låt är... Det var det instrumentala partiet. Förra året så skrev Peter, Nanne och Maria en låt som inte vann i Melodifestivalen. Men i måndags på Grammysgalan så blev deras låt Det vackraste utnämnd till årets låt. Och uppföljaren... Ja. Men det kommer mera. Uppföljaren här ikväll har de kallat Den vilda. Det är ju precis som när du är ute och går och du inte riktigt hänger med. Okej. Ja, efter det vackraste så kommer den vilda. Thank you.
en tjej som har vunnit alla talangfinns-tävlingar som finns nästan. Och nu tror jag hon är ute efter att vinna meloditävlingen också. I en talangjakt så vann hon en kryssning. Och någonstans, inte mellan Dover och Calais, men mellan Sverige och Estland, så träffade hon en man som kontaktade ett musikförlag. Och nu rullar det bara på för Elinor Fransén. Jag heter Elinor Fransén och kommer från Jönköping. Jag ser i spegeln en ung tjej som tycker om livet. Och det enda jag inte gillar på min kropp, det är mina fötter. Jag har bland annat varit med i tv några gånger förut. Bland annat Söndagsöppet, Sikta mot stjärnorna och några till. Min mamma har berättat att när jag var litet barn så var jag väldigt glad utav mig. I början av tonåren så började jag få hett temperament och var lite jobbig i början sådär. Men nu har det lugnat ner sig och jag tror att jag är väldigt snäll. Det bästa partiet i min låt är refrängen och den går typ: jag finns här för dig. Text och musik till melodi nummer 5 har skrivits av Stefan Bagge och Martin Klaman. Stefan, han skriver låtar till bombruden Isabella Skorupkos korta popkarriär. Han har också gett ut en singel i Frankrike under det intressanta artistnamnet Steve Spring. Fast egentligen säljer han möbler. Martin Klaman, han har tävlat i Melodifestivalen 3 gånger förr. Senast var det 1993 då Rickard Karlsson sjöng hans melodi Ge mig din hand. Och lika generöst löftesrik är kvällens titel Finns här för dig. Oh, yeah.
Från Sveriges Nashville, det soliga Karlstad, kommer country-sångerskan Inger Nordström. Inger Nordström och Rhinestone Band, som de kallar sig, kanske mer kända utomlands än här i Sverige. För alla som inte dagligen studerar den italienska countrylistan kan vi tala om att de till exempel har legat där. Ja, och för några år sedan så vann de Sveriges Radios country-SM. Och nu tror jag att Inger är ute efter en pokal att putsa om kvällarna. Jag heter Inger Nordström. Och sen 6 år tillbaka så sjunger jag med mitt countryband. Bland annat så har vi legat etta på den amerikanska radiospelningslistan för country. Jag tycker inte om kalvsylta och jag tycker inte om lever. Blommor tycker jag om. Det är nog min hobby. På den bilden så är jag nog en 8-9 år. Och så ska jag gå på maskerad. Jag hade så stark vilja så att jag bestämde över mig själv sedan jag var 3 år. Här har jag ett vattenkoppsär. Det är nog det enda ärret jag har. Så ser jag ut, tydligen. Det bästa partiet i min låt är nog det som kommer efter solot, tycker jag. Gråt inte, gråt inte. Någon finns för dig. Bakom Melodi nummer 6 står en av Sveriges mest spelade kompositörer och textförfattare. Men kanske ändå en av de minst kända. Betydligt mer kända är de som brukar framföra hennes verk. Namn som Vikingarna, Striplers, Torleif, de kanske låter bekant. Hon heter Rosmarie Stråle och till skillnad från de flesta av oss andra så kan det vara riktigt lukrativt när hon ägnar sig åt verklighetsflykt. En grå vinterdag längtade hon bort och skrev Mitt eget Blue Hawaii. Gråt inte. Nej, jag gråter inte. Nej, men hallå. Den heter så. Låten som Rosmarie Stråle har skrivit till Inga Nordström. Gråt inte. Ja, så heter den. Till ditt hjärta.
det? Är det Elvis nu? Så ska du inte säga. Vadå, är det inte Elvis nu? Jo, han var Elvis i Sikta mot stjärnorna, men han heter faktiskt Henrik Åberg. Och nu ska han ju försöka slå sig fram utan den där stämpeln. Elvis-stämpeln. Ja, och då kanske han inte hela tiden vill bli förknippad med... Elvis. Ja. Nej, okej. Okay. Jag kör för det då. Då har du alldeles rätt i. Jag glömde vad jag sa. Här kommer nu en helt vanlig 19-årig grabb från Härnösand. Elvis Åberg. Ja, Henrik Åberg heter jag. Tycker om att åka slalom. Tycker om att simma. Musik som jag gillar är ju country, gospel. Även gammeldans i och med att jag har spelat dragspel en gång i tiden. Så jag gillar väl, kan man säga, nästan allting utom hårdrock. Som barn var jag väl lugn, glad och trevlig. Matklar. Det bästa partiet i min låt är, tycker jag, är refrängen. Du är för alltid en del utav mig. Melodi nummer 7 har skrivits av Lasse och Lasse Holm och Berghagen. Ja, jag tyckte ju att presentationen var onödig. Alla vet ju vem de är. Ja, det är sant. De är som du, Sivan. Ja, jag menar, en del av Sverige. Precis som du så har du funnits där under hela min uppväxt. Åh. Vad gulligt. Ja, men så är det bara. Ja. Så är det bara. Du är alltid en del utav mig. Här skiljs våra vägar i livet. En väg vi tillsammans fick gå. Jag tog aldrig någonting för givet. Min saknad känns smärtsam ändå. Du skänkte mig glädjen och skratten. I din värld fick jag komma hem. Du var den lyssnande rösten i natten. Du gav mig den tid som var din. Som en hälsning till dig, som en bro över mörka vatten. Du är för alltid en del utav mig. Så fjärran men ändå nära. En ringel ska bära min hälsning till dig. Du är alltid en del utav mig. Här skiljs våra vägar i livet. Men du led mig tidigt förstå. I stjärnorna står det vi skriver. Tillsammans för alltid ändå. När natten så stilla sig sänker. Finns tystnadens tomhet hos mig. Och likt den klaraste stjärnan som blänker. Så stark är min kärlek till dig. Du är för alltid en del utav mig. Som polstjärnans ljus i natten. Jag tänder ett ljus som en hälsning till dig. Som en bro över mörka vatten. Du är för alltid en del utav mig. Så fjärran. För 6 år sedan så var han med och breddade självaste Carola i Melodifestivalen.
Ikväll ställer Frank Ådahl upp igen, den här gången tillsammans med pianisten Magnus Spångberg. Och om alla barn tycker att Frank Ådahls röst låter bekant, så är det därför att han var en av rösterna i Lejonkungen. Men det vore väl någonting, va? Skulle inte du och jag kunna vara några röster i en Disney-film? Ja, vad skulle det vara då? Skönheten och oruret kanske. Ja, fast passar du verkligen som odjur, tror du? Hej, jag heter Frank Ådahl och det här är min pianist. Magnus Spångberg. Är rätt så självsäker. Ja, för närvarande har jag ganska snygg lugg. Jag har varit med i Slagerfestivalen tidigare, 1990, tillsammans med Edin Ådahl. Då vi för övrigt vann. Det blir mycket gospel, pop och rock. Dessutom så har jag jobbat som röst åt tecknade filmer. Jag har bland annat varit Simba i Lejonkungen. Sen har jag spelat med Carola, var kapellmästare på hennes gospelturné. Och jag tycker inte vi ska prata med mina bröder om hur jag var som barn. Jag tror de tyckte att jag var väldigt jobbig. Och jag gillade att vinna faktiskt. Och det hänger väl i än idag. Jag tycker inte om tjejmat, som jag säger, sallad och sånt där, utan det ska vara kött. Mat som har stått för länge på stekhällen, usch, det är äckligt. Det allra bästa partiet i min låt, det är sista tonen. Den låter så här. Till dig! Varför? Jo, därför att då är jag klar med låten. Kompositören Peter Bertilsson har jobbat som musiker med bland andra Monica Zetterlund och Eva Attling. Textförfattaren Mikael Littwald sjunger i coverbandet Hits som Bits. Och tillsammans skrev de vinnarlåten Stjärnorna för 2 år sedan. Och de fortsätter att sikta mot skyn. Melodin nummer 8 heter Tårar från himlen.
Inte ett öra är torrt. Nu är det bara två låtar kvar. Vilken tycker du är bäst hittills? Ja, jag tycker bäst om den som handlar om kärlek. Precis, den tycker jag också. Ja. Och nu ska ni få träffa nya bekantskaper. Härliga ungdomar. Lotten som är bördig från Luleå och Magnus från Hägerstensåsen utanför Stockholm. Och de får presentera sig själva. Jag heter Magnus Sjögren. Lotten Andersson. Jag tycker om hoföl. Och Marlon Brand och ljusblått gillar jag. Jag gillar speciellt mycket mina örsnibbar som går att töja 3 centimeter. Jag var med i Miserable i 1,5 år som gick på cirkus i Stockholm. Trubadur. Och sen har jag mest sjungit sol och jazz med storband. Och även jobbat utomlands som underhållare. Ja, jag tycker illa om sträckan mellan Umeå och Skellefteå. Den är inte riktigt övertänkt. Jag är barnsligt förtjust i glass. Jag vräker i mig glass ibland. Som barn var jag smalbent, pratsam och liten. Bästa partiet i våran låt är 3, 4. Dom, dom, ta, ska, du, bom, dom, ta, ska, du, bom, dom, ta, ska, du, bom, ta, ska, du, bom, ta, ska, du, bom. Melodi nummer 9 har skrivits av 2 schlagerdebutanter. Jörgen Nohall och Karl Hammar, båda från Stockholm. Ja, de har skrivit en rapplåt. Nej, en rapplåt. Vad är det? Vad är du? Många norrlänningar här ikväll.
Lotten, hon var född i Luleå. Och Lotta Engberg från Överkalix. Och han, Elvis, han kom Henrik. Från... Ja, alltså nu är jag tjatig. Förlåt mig. Henrik, han kom från Härnösand. Och kvällens sista artist, han är född i Norrbotten, uppväxt i Västerbotten. Och nu bor han i Övik. Och där jobbar han med bland andra Roger Pontare. Ni vet han som ser ut som en korsning mellan Jokkmokks Jokke och Regina Lund. Ja, ja. För Roger Pontare gick det ju väldigt bra här för 2 år sedan. Så låt oss nu se hur det ska gå för Mårten Eriksson. Jag heter Mårten Eriksson. Mina ögonlock har förmåga att se lite hängiga ut. Jag brukar se sömnig ut för det mesta. Jag tycker om allt som är kul och all mat som är god. Vad svårt det här blev då. Jag tycker inte om fisk. Som barn var jag ganska livlig av mig, tror jag. Jag var väldigt stökig i skolan. Hamnar ofta hos rektorn. Jag tycker om mina barn väldigt mycket, men jag tycker inte om när de vaknar 5 på morgon. Det bästa partiet i min låt är nog sticket precis före sista refrängen när höjningen kommer. Förlorad igen. Ja, hon har allt som jag vill ha. Ja, så har det blivit dags för kvällens sista melodi. Gud, vad fort det gick. Tycker du? Ja, ja, du är väl van. Vad då? Ja, du brukar ju bara gå på 900 sekunder. Ja, men här, 900 sekunder, det är ju en kvart, det blir inte så illa. Fast min tjej brukar ju snabbspola förstås. En Melodifestivalslåt får inte vara längre än 180 sekunder. Och det har Mårten Eriksson naturligtvis klockat när han skrev melodi nummer 10 som han alltså också kommer att framföra själv. Förlorad igen.
Snart är det dags för den andra akten av Melodifestivalen. Jag har tagit mig ut i foajén här för att vimla och mingla lite grann. Och det så behöver man ju förstås kändisar. Jag har hittat en här. Jan Johansen, god dagens. Hur står det till? God dag, god dag. Det är bra. Lugnt och avspänt. På dagen ett år sedan som du slog igenom kan man väl säga, då vann du Melodifestivalen med Se på mig. Det stämmer. Gått fort? Ja, det har gått. Det här året har gått väldigt fort faktiskt. Men det går fort när man har roligt. Tror du att det skulle kunna vara så otrolig genomslagskraft? Nej, det kunde jag inte drömma om faktiskt. Det är att det skulle bli så som det blev, det tror jag inte. Nu när du sitter och tittar, blir du inte sugen på att gå ner på scenen själv och hänga på? Jag är ganska nöjd med att sitta i lugn och ro och titta på. Och ja, nej, jag trivs med min... Åskådare. Vad händer för dig i framtiden här? Vad har du för planer? Vi håller på att spela in låtar i studio som förhoppningsvis ska komma ut på en skiva någon gång till våren eller sommaren. Ja. Mm. Ja, kul. Lycka till då. Tack. Jag ska gå vidare här. Jag ska springa på lite fler. Här har vi en kändis till. Cecilia Wennersten. Som också var med i Melodifestivalen för ett år sedan. Som tvåa med det vackraste. En låt som blev utsedd till årets låt i Grammyskalan. Grattis. Tack Pontus. Trodde du någonsin att det skulle kunna bli en sån enorm genomslag för er genom att vara med i Melodifestivalen? Nej, eftersom det aldrig blivit det sen ABBA egentligen innan så trodde jag inte det. Absolut inte att bli nominerad två Melodifestivalen-låtar, bli nominerad till årets låt, det är fantastiskt. Tror du att det har förändrats folks syn på Melodifestivalen, det här att det har gått så bra för dig och jag? Det är väl svårt att förändra folks syn i för sig, för att det är ju ändå Melodifestival. Det är lite speciellt, men man kan hoppas att det kan komma fram fler bra låtar därifrån. Nu sitter ju alla artister inne i green room där. Vad händer där? Vad tänker man? Vad gör man? Där är det ganska så stressande. Alla sitter i sina små grupper vid sina bord och undrar vad juryn ska säga. Vilka som kommer med bland de fem då. Du är lite glad att slippa det nu? Jag sitter där inne nu, men det är fruktansvärt skönt att slippa vara bland de tävlande. Ha det så bra. Lycka till i framtiden. Tack. Jag ska gå vidare och se om jag hittar några fler här. Hej Pontus. Ja, hej. Du, det är ju direktsändningen för radio också. Ja, just det. Det är sant. Det här är ju unikt. Nu har vi alltså en dubbel direktsändning. Fascinerande, ja. Eller hur? Du, nu kan jag ju passa på att intervjua dig istället. Du har ju varit ute och intervjuat en massa. Ja, visst. Vad bra. Du, har du några favoriter? Nej, jag tycker alla är väldigt bra. Jag tror det blir otroligt jämnt, det är vad jag tror. Du tror det? Ja. Ja, jag kan tänka mig det. Jag har också hört om det. Jag tycker att de är rätt bra de här låtarna ändå. Vad jag undrar, det är ju egentligen vilka det är som går vidare utav de här nu. Det är ju fem stycken som vi snart ska få reda på ska gå vidare. Precis, så snart får vi reda på alltså vilka fem som har gått till final. Det är om en liten stund här bara. Ja, det här med direktsändningar kan vara rätt så svårt, eller hur? Ja, det är lite ovant. Det är mycket tid, det måste ju passa så det är lite knepigt. Ja, precis. Det är viktigt att hålla tiden. När ska du vara tillbaka inne då? Ja, jag ska... Vad är klockan? Nu, jag måste sticka. Ja, du skulle vara inne 2 minuter sen. Iväg med dig. Kan du ta den här? Välkomna tillbaka till Victoriahallen och direktsändningen av Melodifestivalen 1996. Just nu råder det förstås febril verksamhet hos våra 11 jurygrupper ute i landet. För snart ska det avslöjas vilka 5 melodier som kommit till final. Men vi ska inte gå händelserna i förväg utan tvärtom ta ett rejält kliv tillbaka i tiden. Hela 36 år till Eurovisionsslagen i London 1960 där Sveriges stolta bidrag såg ut och lät så här. En 24-årig Siv Malmkvist med alla andra får varann.
En låt som egentligen framfördes av Östen Warnerbring och Inger Berggren i den svenska finalen. Men året innan, 1959, då hade ju Siv vunnit med Augustin. Det var ju då hon kom av sig och inte fick åka. Nej, det kanske inte bara var därför, men i alla fall så skickade Sverige Brita Borg istället. Och som plåster på såren så fick ju Siv åka då året därpå. Nästa år, 1961, då vann Siv igen och kom av sig igen. April, april hette låten och då fick Lill-Babs åka istället. Ja, som ni hör så var det ingen ordning alls på den tiden. Så att det är inte så konstigt att Siv gick över till det mer disciplinerade Tyskland. 1962 kom hon tvåa i deras uttagning med Die Wege der Liebe sind wunderbar. Och 1969 dominerade hon totalt den tyska uttagningen med tre låtar. Men det var med Prima Ballerina som hon representerade det dåvarande Västtyskland i Europafinalen. Och då var det lite knepigt att veta vem man skulle heja på. För man hade Sivan där och så hade vi Sveriges bidrag med, som framfördes av Tommy Körberg. 19 år senare så var det alltså dags igen. I den svenska uttagningen med Det är kärlek som blev en omedelbar kultlåt 1988. En slagedrottning, en folkkär artist, revy... Hissnisse, hissnisse, den här ska du inte använda nu. Du vet, nu, den här behöver vi inte. Siv ska vara ensam på scen. Vi behöver inga hjälp nu för att hon ska komma upp i min nivå. Ja, då är allt klart. Jag säger, mina damer och herrar, the one and only, Siv Malmkvist. Mitt på munnen. Det var ju bara en ballong. Men se, med vem var du försvunnit? Det är sån skvaller som man hör. Amore, skåna mig. Du borde också säga skåna mig. Sen vill jag smyga i din fan. Så
som inte slutar för allt släpp är bra. Vilken låt. Amore scusa mi. Ja, fast det här blev väl mer räven överraska grisen. Jag vet, när man lyssnar på såna här gamla låtar, hur är det egentligen? Tror du att det gjordes bättre låtar förr? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är så att man glömmer bort de låtar som var dåliga och så kommer man bara ihåg dem bra. Mm, det där stämmer nog, för vem skulle kunna glömma bort dem här? Oh,
här står jag inne i green room bland alla artisterna. Och här är en fantastisk stämning. Alla är lugna och glada. Och jag ska försöka leka reporter. Om jag går rakt på Lars Holm. Så hur är det nu journalister säger? Hur känns det? Får jag sitta på ditt knä? Hur känns det? Det känns otroligt frustrerande. Som vanligt. Nervöst, ja. Men du har ju vunnit så många gånger, vadå? Du vet, det går aldrig att vinna tillräckligt mycket. Jag vet, hörde. Fråga Bert. Ja, jag vet hur det känns, hörde. Ja. Jag har ju vunnit en hel del gånger, så jag vet hur det känns. Nu ska vi gå vidare här borta, tror jag. Ska vi se istället någon spörsmål så tar jag oss med? Ja, hvis jeg nu snakker på den her måde, kan du godt forstå, hvad jeg siger sådan? Ja, lidt godt. Du var en jækel på dansk. Ja, nej, jeg kan inget. Og du er altså første gangs sådan her. Ja, første gangs, jeg bliver tilfrågad. Jo, jeg takker. Ja. Det er ikke alle, som bliver tilfrågade. Og hvad hoppas du? Jeg hoppas naturligtvis, at vi skal vinde, men jeg er lykkelig endå. För jag tror på låten, oavsett. Självklart, man ska vara glad att man överhuvudtaget har kommit med hit, tycker jag. Jaha, känns det bra här alla? Oh! Härligt! Ja. Hörde Bard, sitt inte där och sovs, såsa. Vad hör du? Det här är ett litet foto av Jean-Pierre Barda som tyvärr inte kunde vara med och heja på Andreas ikväll. Han hälsar så mycket från föreställningen. Ja. Ja visst, han spelar ju den. Hör du lille Bard, nu är det snart dags att det ska bli final. Blir du nervös? Nej, jag är inte dugg nervös. Jag är mer nervös. Ja, nej, men jag tror att alla andra verkar så nervösa så jag måste nog vara lite cool här snarare. Nej, men det kan du inte säga. Jag tycker det är en fantastisk, lös och ledig och lugn stämning här inne. Ja, ja. Lycka till får jag bara säga. Mm. Ja. Och nu. Och nu ska jag bara säga detta att, oh shit, upp och ner. Mm-hmm. Vi vänder. Nu ska vi snart få veta vilka fem som har gått vidare. Och innan vi får höra dem en gång till. Men alltså, nu kommer inte jag ihåg vem som sjöng vad. Så jag skulle gärna vilja höra en snabb repris på alla 10 låtarna. Går det? Du ger mig styrkan att leva i
alltså, alla är ju bra. Jag vet att alla är bra, men alla kan tyvärr inte gå till final. Förhoppningsvis så har våra 11 jurygrupper klara besked att komma med. Deras första uppgift har alltså varit att vaska fram 5 finalister. Är det kuvertet du har där? Ja, det blev inget kuvert, men jag har en lapp. En liten lapp, ja. Där. Okej. Då tar vi den då. Ja, jag ska läsa upp de 5 finalisterna huller om buller, alltså utan hänsyn till den ordning som de framfördes i. Men de kommer ändå behålla sina egna startnummer, alltså de tidigare startnumren. Då har vi melodier till final. Melodi nummer 2. Driver dag, faller regn. Ja. Och nästa melodi som gått till final är melodi nummer 8. Tårar från himlen. Den tredje melodin till final. Melodi nummer 4. Den vilda. Bara 2 kvar nu. Gud. Nästa till final är melodi nummer 10. Förlorad igen. Ja, då har vi en kvar slutligen. Den 5:e och sista melodin. Jag svimmar. Ja. Vilken var det? Det var melodi nummer 3. Juliette och Jonathan. Oj, oj, oj. Ja, nu ska jag ju bara säga det att de som inte har gått vidare, de hamnar nu på en hedervärd 6:e plats. Och de behöver inte sörja, för de kommer säkert på svensktoppen och får en Grammis och kommer sälja tusentals skivor och Gud vet allt. Säkerligen. Eller hur? Men, ja, säkert. Men de 5 finalisterna är uttagna och de ska vi nu få njuta av en gång till. Mm. Ja, jag menar, det är bra så att man får höra vilken som vinner i längden. Ja, och sen så kan det vara för juryn att få en sista chans att bestämma vilken melodi som vinner här ikväll. Ja, och nu gör man sig alltså redo på scenen för den första finalmelodin. Är ni klara där ute? Ja. Så ska den första finallåten komma. Driver dag, faller regn. Andreas Lundstedt. Melodi nummer 2. Svara, oh,
Och nu sitter väl jurygruppen här runt i landet och tuggar på pennorna. Var den lika bra andra gången? Mm. Och nu är det dags för den andra sången. Och det är melodi nummer 3. Juliette och Jonathan. Ja, de håller på att ordna till här. Det är lite att göra mellan låtarna. Ja, det ska bytas mikrofoner, det ska bytas placeringar. Men nu så tror jag att Anders är klar, ja. Eller hur? Jajamän. Okej. Okay. Två små människor ifrån skilda världar. Två små hjärtan börjar slå i samma takt. Kärlek känner aldrig några gränser. Den har en som oförklarlig makt. Juliet och Jonathan, när kärleken är sann, de ger hopp åt andra runt omkring. En kärleksvind, du ser aldrig bergen på en kil. I en värld där vi går hand i hand, som Juliet och Jonathan. Julen ger dem kraft i sina käll. Varsamt i sin famn. Bergen skänker mod åt deras tankar. Den viskar deras namn. Juliet och Jonathan, den kärleken är sann. Och nu ska ni få höra melodi nummer 4, Den vilda. Men nu är det väl så att det ska in en liten flygel och det är Peter, Nanne och Maria. Det tar en liten stund helt enkelt. Det tar en liten stund. De är strax på plats tror jag. Jajamän. Och nu undrar man, ska de lyckas den här gången? De har varit så nära. Det var ju de som berättade hade varit med nästan lika många gånger som du. Ja, precis. Och de har varit så nära flera gånger. Kopplas det in här? Jajamensan. Nu kopplas det in och där står de nu beredda att sjunga. Den vill da! Sänker sin slöja och bäddar in husen. Härden i världshuset värmer och maten och krusen.
stolthet och vilja dansar som virvar i ett vattenfall. Rykten i stugorna sprids medan snöflingor faller. Stjärnorna klistrar mot isen som klara kristaller. Bort med den vilda, de rusar som virvlar i ett vattenfall. Fyllda av stolthet och vilja, rusar som virvlar i ett Två melodier kvar. Ja, jag säger bara det. Det är tur att inte jag sitter i juryn. Alltså, ja, nej, jag tycker det är så vansinnigt svårt. Alla är ju bra på sitt sätt och det är som du. Som jag? Ja, du är bra på ditt sätt. Ja, då är vi redan klara med melodi nummer 8. Nu ska vi ha bort lite mikrofoner. Vad tycker du? Skulle du sitta i juryn? Nej, du, det skulle inte. Du hörde vad jag sa förut. Jag ändrar mig från dag till dag, från sekund till sekund. Ja. Vilket tur att vi hade ett piano klart här. Ja, titt. Eller en flygel. Och nu är det klart. Melodi nummer 8 alltså. Tårar från himlen. Att göra tanken fri.
det är tårar av hopp. Tårar från himlen, när regndroppar faller, blir till en flod som bär kärlekens bud. Mellan dröm och verklighet finns svar på livets hemlighet. Tårar från himlen, när änglarna gråter, det är kärlekens bud, som bär kärlekens bud till dig. Och så ska vi då få höra juryn, och vi ska få höra alltså då den femte och sista låten. Det här kommer att ta en liten stund förstås, för nu ska flygen ut igen. Och vi ska fram med nya mikrofoner och kören ska fram. Ja, men jag tror de jobbar så fint, de här pojkarna. Åh, vad de sliter med iskuberna. Aj, aj, aj. Det är inte riktig is det här, kan jag tala om. Utan det är plast. Ja, det här är riktig is. Ja, det där är faktiskt riktig is. Det smälter och det smälter. Och det här har jag inte ens vågat röra. Prova det. Vad tror du det ser ut som? Jag gift? Nej, jag törs inte. Nej, det är schysst. Ja, bra. Är ni klara? Ja, det är de. Bra. Då har vi melodi nummer 10. Mårten Eriksson är förlorad igen. Som alltid trott mig veta vad jag vill och kan. Har aldrig gått från krok till krok och låtsas vara någon dom du är. Men nu är allting precis upp och ner. Av någon som vaknar, nu vill jag ha mer. Jag vill ha mer av denna ängel som jag ser. Och hon ler, och hon tar, och hon ger. Allt det där om gin och järn. Men nu är jag en tvivlare, och vi är gjorda för varann. Nu är allting precis upp och ner. Och någon som vaknar, nu vill jag ha mer. Jag vill ha mer av denna ängel som jag ser. Och hon vill, och hon tar, och hon ger mig allt det där. Oh.
Sidan. Det var de fem melodier som kommit till finalen. Nu ska jurygrupperna få en liten stund på sig för att få ordning på siffrorna här. Du, jag minns, jag tror det var 1988, det var en etablerad artist. Hon kom inte med bland de fem främsta. Och först blev hon ju så snopen. Men sen så tänkte hon, vad spelar det för roll? Och nu har hon alltså mer jobb än hon någonsin kan ta. Vem var det? En fantastisk artist. Snygg. Nej, då vet jag. Loa Falkman. Det är kärlek och det är härligt. Har det förfärligt underbart att älska dig. Jag är jätteledsen, Siv. Jag är ledsen. Det där har inte jag hört förut. Jag vet inte. Kommer du inte ihåg den? Ja, men du är så full av nya melodier snurrar runt i din skalle så du kan inte komma ihåg det. Du, klart att du minns du inte alla gamla fina slagelåtar. Vad har du under skalpen egentligen? Hallå du gamla indian. Hej clown, vem är du? Vem är jag? Levande charader. Vem du än är så, välkommen till livet. Tack ska du ha. Tack för en underbar vanlig dag. Men i natt, jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Och det vackraste jag vet är att se dig när du sover. Var du fångad i en dröm? Fångad i en stormvind. Mitt i ett äventyr. Det sa boom, boom. Och plötsligt, god morgon. Är du riktigt vaken än? Ska vi plocka körsbär i min trädgård? Du och jag. Wow, wow, wow. Gå och göm dig, Åketråk. Så gick det till när farfar var ung. Ljuva 60-tal. Ja, det var då min vän. En gång för länge sedan. De sista ljuva åren. Det är slut. Det är slut? Det är över nu. Här kommer den nya tiden. Habba habba zut zut. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go ner på stan. En kväll i tunnelbanan. Stad i ljus. Dansa i neon. Säg inte nej. Säg kanske. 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 Okej, okej. Kom ut ikväll. Jag väntar i hörnet vid 7-Eleven. På Lyckliga gatan? Nej, den finns inte mer. De har förändrat vartenda kvarter. Nu ska hela rasket rivas. Nu ska hela rasket bort. Ingenting är längre som förut. Se på mig. Aha. Ta mig till havet. Stockholm har blivit kallt. Vet du, varje vinter när det är som kallast, då längtar jag till Spanien. Jag har varit på semester i Marbella. Där björkarna susar. Någonstans emellan Dover, Calais. Högt över havet. Och du, jag hade en gång en båt. Men vem kan ro utan åror, så jag köpte vingar för pengarna. Jaha, så vi ska segla på ett moln. Härligt, härligt. Men farligt, farligt. Som en bro över mörka vatten ska jag bära dig. Hej gamle man, kan du visa oss den väg vi ska gå? Ta emot en utsträckt hand. Jag har himlen runt hörnet. Får man ta hunden med sig in i himlen? Hundar, ungar och hembryggt äppelvin. Men var ska vi sova i natt? Jag bara undrar. På en gammal bänk i parken vid vår å. Kring tiggan från Låsa. Kring de små husen i gränderna vid hamnen. I en liten fiskehamn. Fisk, det är så äckligt. Jag vill ha blommig falukorv. Vad har du i fickan, Jan? 4 bugg och en Coca-Cola. Fann jag en korv så hoppar jag i älva. Och vad har du under blusen, Rut? Ja, det är... Ja. Gröna små äpplen. Nej, då går jag ner i min källare. Men jag är så våt om både skor och strumpor. Men ta av dig skorna. Vill ha dig i mörkret hos mig. Ja, om sanningen ska fram. Jag vill att vi ska älska i natt. Du är våt. Och jag är ung. Och låt mig få tända ett ljus. Just nu? Ja, i natt är jag din. Det blir alltid värre framåt natten. Åh, jag vill oa hela natten. Jag säger godnatt bara, här kommer min nattmara. Skynda dig. Skynda? Skynda att älska.
Dagarna mörkrar minut för minut. Är det konstigt att man längtar bort någon gång? Oh, han går som en kar. Han ser ut som en kar. Och med en kropp som en kar. Och han kysser som hena nagda. Är det det här de kallar kärlek? Är vi förmodligen de sista entusiasterna? Texten känns för klar utan sin chanson. Säg det med en Det var det. Nu så. Nu finns det ingen återvändo. Nej, nu ska juryn ha bestämt sig. Nu har alla artisterna satt sig där bakom och tuggar på naglarna och kedjeröker. Och kedjekröker. Nej, ja, men det får de inte göra. För den som vinner ska ju sjunga en gång till. Det stämmer. Förstås. Det. Jaha, då ska vi se. Det är väl dags, va? Omröstning. Jag skulle tro det. Ja, då... Nu ska vi se på våra lappar här. Okej, okay, ja, jag är med. Ja, jag är med. Bra. Då är det dags. Ring, bara du slog in signal. Växeln, hallå. Nu, ja, inte börja inte nu. Nej. Istället så börjar vi med Sveriges småbåtstätaste stad, Luleå. Hallå. Hallå. Anita Lovén. Stämmer. Ligger i badkaret? I badkaret. Ja, du brukar ju köra vattengymnastik på lördagarna. Jag tänkte om vi kombinerade det på något sätt. Alltså nej, men då handlar det om betydligt större bassänger. Det gör det. Har vi några poäng från er då? Här kommer de, Luleås poäng. Melodi nummer 10 har fått en poäng. Melodi nummer 10, en poäng. Melodi nummer 4, 2 poäng. Melodi nummer 4, 2 poäng. Melodi nummer 8. 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 2, 6 poäng. Melodi nummer 2, 6 poäng. Och melodi nummer 3, 8 poäng. Melodi nummer 3, 8 poäng. Tack så mycket, Anita. Tack. Ja. Från Norrbotten till Västerbotten till en stad med så många studenter så att medelåldern har halkat ner till 36 år. Hallå unga Umeå och Disa Åberg, är du där? Ja, jag är här. Och du är inte pollenallergiker? Nej, som tur är. Det var skönt för dig, för med 3000 björkar i Umeå centrum så skulle du nysa ganska bra på sommaren. Nå, vad har ni kommit fram till då? Ja, då läser jag Umeås poäng. Melodi nummer 8. Har fått en poäng. Melodi nummer 8, en poäng. Melodi nummer 10, 2 poäng. Melodi nummer 10, 2 poäng. Melodi nummer 2, 4 poäng. Melodi nummer 2, 4 poäng. Och melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Ja, då ska vi fortsätta vår Norrlandsvandring ner till det som är den mest korvståndstäta staden. Hallå Sundsvall. Hallå, här är vi. 68 grillade om dagen. Ja, men precis. Men vi har inte fått något korvstånd hit ikväll i alla fall. Ni har inte det? Nej. Vattengymnastik pratar jag med Anita från Luleå. Är det någonting för dig? Ja, med simdynor och flytväst. Marita kan inte simma. Nej, nu är jag elak. Nej. Poängen då? Ja, och du ska få dem i alla fall. Melodi nummer 8 får en poäng. Melodi nummer 8, en poäng. Melodi nummer 3 får 2 poäng. Melodi nummer 3, 2 poäng. Melodi nummer 2 får 4 poäng. Melodi nummer 2, 4 poäng.
Melodi nummer 10, 6 poäng. Melodi nummer 10, 6 poäng. Och kvar har vi melodi nummer 4 som får 8 poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Tack så mycket, Marita. Tack. Och nu ska vi till Falun, där Faluån delar staden i två sidor. Den gruvliga, där gruvan ligger, och den ljuvliga med alla vackra hus. Vilken sida bor du på, Arne Jakobsson? Jag bor ljuvligt på den gruvliga sidan. Och så har jag jobbet som är på den ljuvliga sidan. Och du vill inte kallas Moltas, utan du ska kallas Arne? Ja, Moltas, det är ett gammalt smeknamn som mina vänner i Stockholm brukar kalla mig för. Aha, men mamma och familjen säger Arne, och du får gärna kalla mig för Mon Ami. Jag kallar dig Arne. Arne, hur har ni röstat? Vi har röstat på följande sätt. Rätt rad från Falujuryn. Melodi nummer 8. En poäng. Melodi nummer 8. En poäng. Melodi nummer 10. Två poäng. Melodi nummer 10. Två poäng. Melodi nummer 3. Fyra poäng. Melodi nummer 3. Fyra poäng. Melodi nummer 2. Sex poäng. Melodi nummer 2. Sex poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Ska vi ta en titt på poängställningen? Det är den vilda melodi nummer 4 som har tagit i ledningen. Tätt följd av Driver Dagfallering och Juliet och Jonathan. Vi ska till Sveriges mittpunkt, fast inte den geografiska utan den demografiska, den befolkningsmässiga alltså. Halva Sveriges befolkning bor faktiskt inom en 20 mils radie från Örebro. Hallå. Hej Pontus. Hej. Du dansar flamenco, har jag hört. Ja, det händer ibland, men inte ikväll. Det gick inte att dansa någon flamenco till de här låtarna, ja, eller? Ja, det var väl lite andra takter ikväll. Det var det. Ja. Då dansar fram några poäng då. Ja då. Juryn i Örebro har röstat så här. Melodi nummer 3, en poäng. Melodi nummer 3, en poäng. Melodi nummer 10, två poäng. Melodi nummer 10, två poäng. Melodi nummer 2, fyra poäng. Melodi nummer 2, 4 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Tack så mycket, Anneli. Tack. Ja, nu börjar det faktiskt bli riktigt spännande, för det är långt ifrån avgjort. Vi går raskt vidare och fortsätter i Värmland. Eller för att citera Tore Skogman, Karlstad, staden med solet i hjärtat. Hallå, Ulf Schenkmanis. Hallå, hallå, hej. Hej du. Är det sant att du har skrivit ett 80-tal böcker om sånt som du aldrig har sysslat med? Golf och sånt? Ja, men tack vare goda medarbetare och goda medförfattare, så ja, faktiskt. Du, ja, så snart kan du väl skriva en bok om hur man skriver en bok. Eller hur? Och trädgårdsskötsel. Ja, trädgårdsskötsel, då behöver jag många medarbetare. Får jag dina poäng nu? Eller era här. Poäng ska vi säga. Kommer här. Melodi nummer 8, en poäng. Melodi nummer 8, en poäng. Melodi nummer 2, två poäng. Melodi nummer 2, två poäng. Melodi nummer 3, fyra poäng. Melodi nummer 3, fyra poäng. Melodi nummer 10, sex poäng. Melodi nummer 10, 6 poäng. Och alltså melodi nummer 4, 8 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Ja, då ska vi ner till Sveriges baksida, eller vad man framsida. Brukar säga. Framsida. Göteborg, som firar 375 års jubileum. Grattis, Gösta Hansson. Ja, tack. Det är väl inte jag som ska ta åt mig, men i alla fall. Välkommen till Göteborg. Tack ska du ha. Du var produktionssekreterare och jobbade med Eurovisionsslagen 85 då, när Lill Lindfors tappade kjolen. Visste du om det? Ja, jag var en av de halvdussin personer som visste om det, men det var inte jag som röck i tråden. Alltså, vem var det då? Det var en av våra attributörer. Jaha, jag ser man. Hur har göteborgarna fördelat poängen då? Så här har Göteborg röstat. Melodi nummer 8, en poäng. Melodi nummer 8, en poäng. Melodi nummer 3,
2 poäng. Melodi nummer 3, 2 poäng. Melodi nummer 2, 4 poäng. Melodi nummer 2, 4 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Och melodi nummer 10, 8 poäng. Och melodi nummer 10, 8 poäng. Oj. Ja, då ska vi se. Det är den vilda som ligger först. Sen har vi 2 stycken på 27 poäng. Så det... Ja, då ska jag till Malmö. Ingenting går upp mot gamla Skåne. Ja, det är tråkigt att jag inte pratar skånska. Här är Malmö. Jag vet. Jag hör dig. Einar Rundqvist, du får lära dig. Ja, jag ska försöka. Ja, gör det, för skånska är fint språk. Jag har hört att det är 10-årsjubileum för dig i Slagerjuryn. Ja, det är det. Grattis. Mm, tack. Och nu Malmö, vad har ni kommit fram till? Malmöjuryn har röstat så här. Melodi nummer 4, 1 poäng. Melodi nummer 4, 1 poäng. Melodi nummer 2, 2 poäng. Förlåt, nu hörde inte jag. Melodi nummer 2, 2 poäng. Melodi nummer 2, 2 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 10, 6 poäng. Melodi nummer 10, 6 poäng. Och till slut, melodi nummer 3, 8 poäng. Melodi nummer 3, 8 poäng. Ja, alla svenska städer har ju nått rekord som vi har hört. Allt från flest småbåtar till flest korvstånd. Nu ska vi vidare till Sveriges stormarknadstätaste stad, Växjö. Hallå Mikael Sterner. Ja, jag är här. Och du Pontus, kan man vara annat än stolt över en stad med ett så fint rekord? Nej, det kan man inte. Nej. Jag håller med dig. Du har förresten producerat och jobbat med 2 kollegor till mig och Siv. Ja, just det. Ronny det är och Ragge. Faktum är att många har ringt och trott att vi var dem, Ronny och Ragge, men du, det är vi inte. Det var faktiskt här att de ringde hit alldeles nyss. De hade sett dig i klänning, sa de. Jaså. Ett riktigt schysst pök, tyckte de. Hälsa pojkarna. Det ska jag gärna göra. Jo. Okej. Okay. Här är resultatet ifrån en alldeles speciellt omdömesgilla Växjöjuryn. Melodi nummer 10 får 1 poäng. Melodi nummer 10, 1 poäng. Melodi nummer 3 får 2 poäng. Melodi nummer 3, 2 poäng. Melodi nummer 8 får 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Och melodi nummer 2, 6 poäng. Melodi nummer 2, 6 poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Och melodi nummer 4, 8 poäng. Tack så mycket, Mikael. Tack. Surbulle. Jag är inte sur. Nej, men nu ska vi till Surbullestan, Norrköping. Men så får du väl inte säga. Norrköping som har så många glada raggabilar. Jo, men den kallas så för det fanns en lokal som hette Bullen. Och där det tillverkades ylle som luktade surt. Och så blev Norrköping surbullen i folkmun. Fast Lars Ture Ljungdahl är väl ingen surbulle? Hallå? Nej du, jag är ingen surbulle. Nej, vad härligt. Och du är ju den juryordförande som har varit mest, allra flest gånger. Ja, har jag räknat rätt så har det blivit 19 gånger. Jag är tätt följd av Ulf Schenkman i Karlstad och just ett par gånger efter mig bara. Ser du? Och då är du van vid det här så det inte blir några fel. Jag menar när vi närmast en spännande slutkapplöpning. Vi ska se vad vi kan göra åt det hela här. Då vill vi höra era poäng då. De kommer här. Melodi nummer 8 får 1 poäng. Nummer 8, 1 poäng. Melodi nummer 2, 2 poäng. Nummer 2, 2 poäng. Melodi nummer 3 får 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 10 får 6 poäng. Nummer 10, 6 poäng. Återstår 8 poäng som vi ger till melodi nummer 4. Nummer 4, full pott, 8 poäng. Ja. Ja. Vad jämnt det brukar man säga, men det är det ju inte. Va? Ja, vi ska i alla fall få de slutliga och avgörande poängen, höll jag på att säga. Men det är inte avgörande, men vi ska få poäng.
från vår kära huvudstad. Hallå Stockholm och Ulla Rundqvist. Hallå, hallå, här är vi. Hallå. Hallå. Ja, nu hör jag det jättebra. Vi borde höra varandra bra. Vi är jättenära varandra. Just det, nästa. Ja, ja, ganska. Ja, jag var rädd att det skulle bli Ulla Rundgång ett tag. Ja, just. Nej då, det är ingen fara. Får vi höra poängen då? Melodi nummer 10, en poäng. Melodi nummer 10, en poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Och melodi nummer 2, 8 poäng. Och melodi nummer 2, 8 poäng. Ja. Ja. Och därmed kan man ju säga så att resultatet är klart. Melodifestivalen 1996 har fått en vinnare. Och det är den vilda. Ja, nu jublas i kulisserna. De är på väg upp. Det går här. Ja, det visst, det blev ju också så att de som framförde låten också var textförfattare, va? Så att, det var ju och smidigt. Och så vill jag berätta att dessa fantastiska glas, ska man kalla det tallrikar ungefär, de har Katti och Celius gjort som är glaskonstnär. De är mycket, mycket vackra. Och nu har gjort dem bara för det här tillfället. Och det är bara ni som har dem. Ja, vad säger vi? Ja, det är inte så mycket att säga. Jag har ingen röst kvar så där och prata med ändå. Det här är det roligaste jag varit med om. Men ni skriker mycket där bak. Ja, jag är så tyst jag inte får fram någonting. Så att, Vi är glada i alla fall. Ja. Jag är så otroligt lycklig så jag tror inte det här är sant. Jag håller på att tappa lösögonfransarna för jag böla så. Ja, men det är klart att man är glad. Jag tycker de är värda detta. Det var en underbar låt. Då ska vi... Nej, men oj. Tack snälla. Tack. Ja, nu är det väl så att vi ska få lov att höra vinnarmelodin ännu en gång, så att vi riktigt kan gnugga in den i ögonen. Vinnaren i 1996 års Melodifestival. Den vilda. Peter Nanne Grönvall och Maria Rådsen. Bort med den vilda
som virvlar i ett vattenfall. Spåren. Var dag